Välkomna hit. Det här seminariet kommer att handla om framtidens hälso- och sjukvård. Och temat här idag det är hur vi går från en förhandlingskultur till en samverkanskultur. Det är ett stort omställningsarbete som vi har framför oss. Vi har kommit en liten bit på väg i Uppsala län, med Region Uppsala och länets kommuner. Vi går mot en mer nära, effektiv, samskapande, förebyggande och hälsofrämjande hälso- och sjukvård framöver. Och vi har tagit fram ett antal strategier för att ta oss dit. En mer kvalitetsdriven verksamhetsutveckling, forskning i den nära vården, en utvecklad ledning och styrning, en kompetensutveckling som stödjer en utflyttning av vård och med digitala verktyg. Vi har också tagit fram ett förslag till en förnyad, en utvecklad vårdstruktur. Och vi som står här då, vilka är vi? Jag heter Åsa Himmelsköld, har förmånen att arbeta som hälso- och sjukvårdsdirektör i Region Uppsala. Och vid min sida har jag Susanne Söderberg och jag är samverkanschef i Uppsala kommun. Vilket innebär att mitt ansvar eller mitt uppdrag det är att få till bra samverkan, bra överenskommelser, bra samarbetsklimat mellan framförallt Uppsala kommun och Region Uppsala när det gäller hälso- och sjukvårdsfrågor. Och innan vi går vidare så vill jag påminna om att det här seminariet filmas. Så att om ni inte vill bli filmade så får ni flytta bakåt. Och det är fantastiskt roligt att ni är så många som vill dela det här med oss. Vi kommer ha en fantastiskt kompetent panel så småningom. Känner ingen press. Men först nu så vill jag bjuda upp Göran Stiernstedt. Du är upphovsman till rubriken på dagens seminarium. Du var särskild utredare för effektiv vård. Och du har haft många roller i svensk hälso- och sjukvård genom åren. Och du har säkerligen många år kvar, har jag sett när jag har läst en viss tidning. Och när vi stod inför det här stora omställningsarbetet så var det Vivian McDeasy, vårt regionråd och sjukhusstyrelsens ordförande som slog en signal till dig, Göran, eller hur? Ja. Och frågade, ja, nu har du producerat 800 sidor ur betänkande text. Kan du inte komma till oss här i Region Uppsala med alla kommunerna och se, kan man göra någon konkret verkstad utav detta? Kan vi hjälpas åt med det här? Så vi är jätteintresserade av att höra lite grann om vilka dina reflektioner. Vad mötte du när du kom till oss? Absolut. Ja, efter någon dag undrade jag väl vad jag hade gjort möjligen. Men, nej, men när Vivian ringde så var ju faktiskt en viktig fråga som vi diskuterade. Det var ju liksom den politiska, att det fanns politisk enighet bakom det här. Det kändes som viktigt. Alltså, sen kanske man inte kan åstadkomma någonting som alla i alla detaljer står bakom. För jag visste ju att det skulle bli en fråga när jag kom ut i verksamheterna sen och testade olika idéer och så. Då frågade de ofta så här, jaha, hur vet vi att det här är hållbart då? Nu är det val och så rivs det upp och sen är det 4 år och så vidare. Och det var ju väldigt trevligt att om principen att se över det så fanns det en politisk enighet och det var väldigt viktigt för mig. Men en reflektion gjorde jag ju snabbt. Alltså det är ju lättare att vara statlig utredare. Då får man ju vara lite på molnfri höjd va? Och tycka till om principer och så vidare. Och så nu var det ju, kom man plötsligt väldigt nära verkstaden. Va? Det. Nej, men några reflektioner är från arbetet. Alltså, det skulle nog gjort en del lite annorlunda om jag gjorde om det. Men framförallt är det ju att börja liksom, hur ser det ut idag? Och vad är de stora förändringarna drygt tio år framåt? Då kan man ju direkt ta några stora utmaningar. Det står Uppsala växer där. Och det på utsidan alltså. Och det är en viktig, men det växer ju olika till exempel. Alltså det går liksom inte att, det finns orter som så att säga backar demografiskt.
Att det är åldersexplosion i princip överallt, det vet vi. Uppsala är ju har ett stort universitet. Forskning, utbildning är väldigt viktigt. Det är otroligt viktigt att ha det tanken hela tiden för vad man än gör. Liksom nästan har påminnas om detta. Det är en region, man har ansvar för regional utveckling vilket hör nära ihop med forskning och utveckling också. Men sjukvårdens betydelse för regional utveckling. Sen är det som är svårast ibland, det är för man får så mycket intryck, det är liksom att hela tiden behålla patientperspektivet och utgå från vad som är patienten. Sen framstår det som otroligt snabbt att närvård, framtidens nära vård, det var det väldigt mycket. Men det går inte att pilla i den nära vården utan att det berör hela sjukvårdssystemet. Alltså det är ett fel vi ofta gör, va? För vi har uppdelat oss i primärvårdsförvaltningar och andra förvaltningar. Liksom, nu ska vi fixa primärvården. Men omställningen tror jag till en nära vård, jag kommer ju nämligen inte dra i detalj i det förslag vi lämnade. Det kanske är svårare för sjukhuset, eller sjukhusen, än vad det är för primärvården. Och sen var det ju betydelse att vad vi än gjorde så kom vi ju in på det här med vilka samarbetspartner har man. Och den absolut främsta samarbetspartner är kommunerna. Och då varierar ju de i storlek, det är inte helt lätt. Ofta var det svåraste var ju Uppsala kommun liksom, som inte var område. Så det var lättare att tänka på de andra som en enhet. Men Uppsala är väldigt diversifierat med olika stadsdelar, med olika förutsättningar, och man fick inte ens nämna ordet stadsdel ibland, för det har man av olika skäl behöver inte gå in på. Men så är det ju ändå, så det var ofta väldigt svårt. Och där vill jag betona en sak i uppdraget som var en nyckelfaktor faktiskt också. Och det var ju det här med vad är målet med allting, det är att skapa hälsa. Och hur jobbar vi för att skapa hälsa? Och då är det ju så att sjukvården står bara för en mindre del. Och då kommer du där igen. Kommunerna, men inte bara kommunerna. Försäkringskassa, arbetsförmedling, civilsamhälle, näringsliv och så vidare. Hur skapar man de arenorna i framtidens nära vård? Det var en otroligt viktig faktor. Och då upptäcker man ju väldigt snart att alltså våra uppdrag kring primärvård är väldigt, väldigt individfokuserade, listningsfokuserade. Det finns ju någon annan dimension i att skapa hälsa som är av mer strategisk karaktär. Va? Och jag blev ju lite deprimerad när jag förstod ibland att man i vissa kommuner man försöker kalla de här som ska skapa hälsa, så kom inte sjukvården. Därför att de hade ju sitt uppdrag per individ och områdesansvaret var ju avskaffat. Och hälsa skapar man i lokalsamhället. Och ska man vara med och skapa hälsa i lokalsamhället så måste man jobba i det lokalsamhället. Det är liksom, man måste känna det. Så det var en nyckelfaktor. Vi löste ju det, löste. Förslaget det var ju att man skulle kunna ge vissa vårdcentraler som ett specialuppdrag, ett strategiskt uppdrag. För man måste ha resurser också. Man kan inte bara ställa krav på det. Om jag ska ställa någonting då så försökte vi ju då skapa en närvårdsstruktur. Och jag var väldigt tveksam till att tänka i strukturer och olika. Men det visar sig att det går inte riktigt att driva ett sånt här arbete om man inte får tänka in viss geografi och så vidare, va? Och då kan man säga till exempel att vi införde begreppet närmottagning så att säga lite under, om man får säga, vårdcentralen. Men vi betonar att det är ett sätt att det har vi ofta använt oss som att ni ska vara där någon dag i veckan eller något sånt där. Men vi försöker marknadsföra det som att det är liksom ett effektivare sätt att arbeta är att någon dag i veckan flytta ut vissa resurser och möta patienter där istället för att de åker den där milen till vårdcentralen gånger då antal patienter och så vidare. Men vem är nyckeln då om man vill ha lokaler? Ja, det är ju kommunen igen. Alltså en sån fråga. Jag är övertygad om att speciellt om man inte utnyttjar det hela veckan så kan man få låna något rum och där. Sen gäller det bara att inte
det blir allt för många bestämmelser som sätter käppar i hjulet, för det finns den tendensen också. Det är väldigt bra för att uppfinna hinder, va? En annan betydelsefull var just att man måste jobba med några ställen i ett län, tror jag, där man koncentrerar missvård. Vi kallade det för närvårdscentra. Och där är det liksom lite större, där har man lite mer jouröppet. Vi föreslår faktiskt dygnet runt. Man har lite vårdplatser, det tror jag är otroligt betydelsefullt. Nu var det så bra Uppsala så att Östhammar har ju haft det sedan lång tradition. Men vi föreslår det på ett antal ytterligare orter. Ja, jag kan nämna det, Östhammar, Tierp, på sikt då väldigt två extremt expansiva orter, Knivsta och Bålsta för de som är insatta i geografi. Och naturligtvis Enköping. Och då kommer jag in på det här med sjukhusens roll. Va? Jag tror ett sånt sjukhus som Enköping, det ska bli större. För bedriver man effektiv vård, då ska man koncentrera elektiv kirurgi och elektiv internmedicin och halvakut internmedicin i mycket större utsträckning dit. Därför att de stora sjukhusen blir alltid ineffektivare att göra detta. Jag tror Peter kan ha bäst erfarenhet från att ha varit chef både på Danderyd och Norrtälje till exempel. Alla ortopederna sa att om vi gjorde 4 per dag av någonting så gjorde vi 5 plötsligt. Va? Så att men det kanske inte är just akutverksamhet i kirurgi som man behöver för att tala klar. Den här typen av modeller finns ju till exempel. Men man måste också, det är alldeles viktigt att bara man har det här, måste man fortfarande ha det här närvårdscentrum också. Alltså det ska vara vårdplatser som är utlokaliserade, då är det primärvårdens vårdplatser. Det är inte sjukhusets vårdplatser. Och den principen ska man hålla. Och avslutningsvis så har vi naturligtvis otroligt mycket. Hade vi med styrnings- och ersättningsprinciper viktiga, och det kan den intresserade ta del av. Och för mig var ju det en fantastisk möjlighet eftersom jag nu har ett nationellt uppdrag att titta på styrning och ersättningsmodeller. Men jag kan ju bara säga inriktningen, mindre detaljstyrning, till exempel i primärvården, mer huvudprincip kapitering, men det kanske allra viktigaste, en bra uppföljning som till stor del ska vara dialogbaserad och inte kontrollerande. Det tror jag är en av de största framgångsfaktorerna. Och allra sist vill jag säga, sen har vi också en hel del förslag kring forskning och utveckling. Och jag vill säga så här, utvecklar man en nära vård så ska man se till att den forskning och utveckling i den handlar inte bara om medicin. Utan det handlar om omvårdnad, social forskning och även sånt här som effektiv. Det kan handla om ekonomisk forskning. Och såklart har man då Uppsala med ett helt universitet så är det ett väldigt försprång. Ja. Tack. En applåd först. Det är bra. Ni fattar hur utmanande det här har varit, eller hur? För såna här byråkrater som vi är faktiskt. Men det är uppskattat, vi behöver det. Inte bara liksom hålla med och kamma med hårs, utan vi behöver en sån här. Så det kan jag rekommendera, helt klart. Men innan vi fortsätter med panelen så skulle jag vilja vända mig till dig, Susanne. För det som är så fantastiskt roligt och spännande, i alla fall utifrån mitt perspektiv, det är ju att vi gör det här tillsammans med er, alla kommunerna i hela länet. Så att, någon kort reflektion på det Göran precis har sagt och det arbetet som vi bedriver. Det som var, jag håller med om det. Det är en otroligt spännande resa som vi är på. Så att vi liksom är ju i starten. Vi är ju definitivt inte mål. Men det som var, som vi reflekterade över utifrån ett kommunalt perspektiv, det var just det här tillvägagångssättet. Dels var det ju väldigt kul när du själv sa, Göran, att när du kom då och vi fick träffa dig första gången, att vad roligt, nu får jag faktiskt, då sa du det, för då hade du inte börjat riktigt än. Då sa du att vad roligt, nu ska jag försöka göra verkstad av det här som jag har suttit och så att säga ta emot sitt eget jobb. Men ett tillvägagångssätt som var lite annorlunda än vad jag i alla fall varit med om förut. Förut har det alltid varit så här att någon part på någon sida sitter och gör, jobbar på som attan, och sen skickar man ut en remiss och undrar, hur vad tycker ni om det här? Och då är man, vet, kill your darlings. Det är väldigt svårt att, alltså det kan komma in ett antal olika
i kommentarer, men det ska vara riktigt bra grejer för att man ska ändra på någonting, för att det här var ju ändå våran grej, va? Här gjorde vi faktiskt annorlunda. Här var det så att man bjöd upp till att bjud in oss. Istället för att göra en remissrunda så var man så här, fick man vara med från början. Så vi gjorde ju så ifrån Uppsala kommun att vi bjöd in Göran och hans projektgrupp och fick träffa våra högsta chefer och lyssna och hade workshops. De fick liksom plocka fram det de tyckte och tänkte och hur skulle det här kunna bli. Och likadant gjorde vi också med politiken, våran politik. Så då hade vi också workshop med politiken och fick tycka och tänka så. Och då kändes det som att det var lite mer på riktigt. Alltså vi fick vara med och påverka det förslag som sen kom fram. Det har vi faktiskt varit med och påverkat under resans gång. Och då är det mycket enklare än att komma in efteråt och försöka kill your darlings. Det är mycket så. Så det är en reflektion från min sida. Nu så ska vi få lite mer reflektioner. Så nu ska vi bjuda upp denna eminenta panel. Varsågoda. Varsågoda. Och då politikerna på just det. Vi har givit instruktioner hur ni ska sösa. Så Stefan. Politiken ska stå här och stötta varandra. Så där. Ska vara så. Nu står ni där. Får ni plats? Peter Graf i mitten där. Ja, det var väl fint. Jag är mitt emellan. Ja, jag är mitt emellan. Nej, men det blir jättebra. Nej. Då tänkte vi att ni skulle få göra så här. Att i samma... när ni presenterar er och talar om vilka ni är och vad ni har för funktioner. Att ni då samtidigt lite kort reflekterar över det som Göran beskrev. Och lite kanske utifrån de reflektionerna som jag också hade då. Men att ni gör det i kombination med att ni också talar om vilka ni är och vad ni har för olika uppdrag och så. Och jag tänker att vi skulle kunna börja där borta då hos dig, Stefan. Göran har ju redan sagt, så du får... Absolut. du får vara lite... Ja. Okay. Varsågod. Ja, jag heter Stefan Jotterdal. Jag är förbundsordförande i Fysioterapeuterna, ett fack- och professionsförbund för Sveriges fysioterapeuter och sjukgymnaster. Spännande föredragning förstås när det är Göran. Följt dig under många år och det här budskapet är ju väldigt spännande att se att man är på väg åt den nära vården. Det jag funderar på det är det konkreta. Hur kan jag som invånare veta att det här verkligen går åt rätt håll? Och utifrån medarbetarnas perspektiv i olika organisationer. Det finns besvärande arbetsmiljö, det finns många problem, rekryteringsbekymmer. Hur ska ni övertyga professionerna och medarbetarna om detta med patientens fokus? Ja, Emma Spak heter jag. Dels är jag ST-läkare i allmänmedicin i Västra Götaland, men jag är också samordnare för nära vård på Sveriges kommuner och landsting. Så att mitt arbete är att stötta de landsting och kommuner som just är på den här resan i det här omställningsarbetet mot en god och nära vård. Och jag måste säga att jag la ut en tweet när jag hade fått det här uppdraget, och en av de första som svarade på den eller reagerade på den var Åsa, som var så här: ja, vad bra, då får du komma till oss och hälsa på. Så det var ett av de första besök jag gjorde var att prata med medarbetare i primärvården i Uppsala, och det var ett ställe där jag fick testa mina idéer på vad jag tänkte på runt nära vård. För mig var det väldigt, väldigt bra. Jag fick väldigt mycket feedback och liksom saker att tänka på hur man skulle gå framåt. Och jag tror att en av de sakerna som jag själv har insett mer och mer sedan jag började med det här för ett år sedan är den stora svårigheten att verkligen hålla fast vid patient- och brukarperspektivet. För när vi pratar om det säger vi att vi ska utgå från patienter och brukares behov och förutsättningar. Och det är så otroligt lätt när man sätter det målet här långt framme och sen så börjar man fundera på, men vad ska vi då konkret göra? Och när man konkret börjar göra, då börjar man ändra sin organisation. Och det är så otroligt lätt att organisationsförändringar blir för att svara på frågor som har med organisationen att göra och inte patienterna och brukare. Och det uppfattar jag är en utmaning i det här när man nu ska ta det vidare och konkretisera. Att det är, så det är någonting jag reflekterar över. För er som nu går från strategidokument till action, så blir ju det den svåra delen att hålla kvar. Att verkligen ta fasta på det här långsiktiga målet och förvalta det i den omställning man gör.
Ja, Peter Graf heter jag och är vd för vårdbolaget 1000 i Norrtälje. Där Göran Stiernstedt är med i min styrelse och det är jag otroligt glad åt. Vi kämpar, vi hjälps åt och vi försöker utveckla den modell som vi har skapat i Norrtälje. Och mitt viktigaste medskick tror jag, det är det här är långsiktig commitment. Tro inte att det här är quick fix. Ja, vi är, alltså, så. Det här börjar 2006 i Norrtälje. Vi, jag ska inte säga bråkar, men det är ständiga diskussioner fortfarande efter 12 år. Så att det här är svårt. Man ska vara ödmjuk. Det kräver politiskt ledarskap av alla er så att man litar på varandra. Och det här vill vi måste göra det. Vi vill det här. Det tycker jag vi har kommit en bra bit nu i Norrtälje. Enas kring det här gemensamma visionen. Vi ska göra det bättre för patienten, samverka så. Det är det ena. Det andra är, tror jag, var ödmjuk inför de enorma kulturskillnader, och det är alltid det svåraste att liksom komma till bukt med, mellan landstings- eller regiondelarna och kommunen. Jag själv kommer från VD för Danderyds sjukhus och tycker att jag, när jag kom upp till Norrtälje, var erfaren person, jag har jobbat länge. Och så insåg jag själv att jag begrep ingenting om kommunen. Socialtjänstlagen, det är helt andra logiker. Biståndsbedömare, vad gör de egentligen? Och så vidare. Och det måste man förstå. Lika lite som kommunen, hur fungerar en akutmottagning och primärvård? Har man inte, och det måste man intressera sig för. Kommunen måste verkligen försöka förstå mera hur man jobbar i landsting och vice versa. Gör man det tillsammans, då händer massa positiva synergier. Så lite grann lär av varandra. Det är inte finare att jobba på IVA på akademiska än att jobba på ett äldreboende. Det är lika viktigt. Och det där var liksom lite grann, så vi har jobbat mycket med ledarskapet, mycket med varför vi är här, för patienternas sova, eller precis som vi är inne på allihopa. Och det är viktigt. Så att, och uthålligt. Det här, ni kommer börja bråka. Det kommer ni. Om stålarna. Vem tjänar? Så här. Ja. Eller hur? Det vet Göran. Det är stålarna det handlar om. Och jäklar, nu betalar vi för mycket. Och så här. Jag håller på med det nu fortfarande. De lurar mig. Nu tror jag att vi går vidare till Vivianne. En passning över. Ja, jag heter Vivianne McDisi och är regionråd i Region Uppsala. Och har också förmånen att få vara sjukhusstyrelsens ordförande. Vi har en sån politisk organisation att vi har Akademiska sjukhuset, Lasarettet i Enköping och privat specialiserad vård i en styrelse. Och så har vi primärvård, folktandvård och hälsohabilitering i en annan styrelse. Och jag måste säga att en av de första insikterna som jag hade som sjukhusstyrelsens ordförande är att sjukhusstyrelsens ordförande måste gå i bräschen för att primärvården ska stärkas. Och det tyckte jag att också att jag fick gehör för hos dem som var i ledningen för Akademiska sjukhuset och lasarettet i Enköping, att det är ett gemensamt vi. Det är en fördel att du sitter där på bägge. Ja, men precis. Det. Så det tyckte jag var liksom, därför så ville jag ta det här steget. Sen vill jag säga att det här som vi gör nu, som vi beskriver idag, den här resan som vi har börjat, det är när politik är som absolut roligast. Absolut, det måste jag säga. Därför att vi tampas varje dag med frågor som upplevs som helt omöjliga att lösa. Och det är väldigt konkreta frågor. Här så har vi hela tiden haft siktet inställt på 2030. Och ni anar inte hur många gånger Göran har påmint oss om att 2030 är väldigt snart. Utifrån vårt perspektiv så är ju det väldigt snart. Men det är första gången vi har suttit ner på det sättet. Och verkligen tänkt, om vi ska skapa en stark framtid, hur ska vi tänka nu då? Och någonting som Göran, du beskrev lite grann av det som jag är väldigt stolt över, det är det förankringsarbetet som har varit, inte bara med andra externa aktörer utan inom våran organisation, att alla har varit med på banan. Och jag är också därför väldigt glad över att Lina är med oss här idag, för det här är verkligen ett blocköverskridande gemensam vision och arbete. Och det tycker jag stärker hela den här frågan. Vilken bra passning.
Varsågod Lina. Tack. Jag heter alltså Lina Nordqvist och är regionråd i opposition för Liberalerna. Så jag är Vivians blåslampa brukar jag säga. Och jag tror banne mig att det är dags för ett litet tacktal faktiskt. Dels för din den första utredningen, den statliga utredningen. Vi har pratat väldigt länge om nivåstrukturering och att den avancerade vården måste ges på färre ställen. Jag själv tänker ju till och med att varför låser vi oss till Sverige? Och det är viktigt. Men det är otroligt skönt tycker jag att ibland också tänka sig att nivåstruktureringen måste gå åt andra hållet. En del vård måste komma mycket närmare människor. Så när den här utredningen kom, då beställde jag 20x. Och så läste jag sönder ett själv och så tvingade jag den liberala sjukvårdsgruppen att läsa de andra exen. Jag tror jag höll på att få sparken där. Men jag tror de är väldigt tacksamma för det idag. Därför att det gav ju en helt annan bild av vart vi behöver gå. Och vi la ganska många förslag som gick just i den riktning Göran hade pekat ut. Och sen kom jag ihåg att du och jag satt åt lunch. Och det brukar vi ju inte göra så ofta, för vi är ju kombatanter så att säga. Men vi gjorde det i alla fall. Och så sa vi, vad tror du om vi skulle ta och bjuda in Göran Stiernstedt och se om han kan göra verklighet av den här statliga utredningen hos oss i Uppsala? Och vad tror du om vi skulle ha en parlamentarisk styrgrupp för det här? Som ser till att vi inte hänger upp oss på alla de här små skiljaktigheterna vi har, utan att vi tidigt kan peka ut vad det är vi är överens om och hur når vi dit. Så ja, det är klart jag ville. Så varmt tack till er båda, för det är verkligen värdefullt och det är så härligt att se att häftigt. Vi är på gång. Liksom. Mm. Ja. Ja. Tackar. Tackar. Fortsätter med Eva. Ja, Eva Kristinin heter jag. Jag är socialdemokrat och kommunpolitiker. Jag är ordförande för omsorgsnämnden i Uppsala kommun. Och jag tänkt utifrån ditt tacktal, Lina. Tack Göran för att du har varit så pedagogisk. För som ni vet, när man engagerar sig politiskt, bland det första jag i alla fall fick lära mig, det var att det finns en viss spänning här mellan kommuner och regioner och landsting. Har ni hört den förut? Ja. Och vi brottas med våra interna saker och sen träffas vi och har en spänstig dialog, kan vi säga så. Där vi bråkar, tjafsar och processar mot varandra kring vem som ska betala vad och vem som är ansvarig för vad. Och helt plötsligt så har vi suttit och planerat ihop. Och vi har varit strategiska ihop. Och vi har inte alls pratat om vem som ansvarar för vad. Utan vi har haft ingången hur kan vi bidra och hur kan vi forma samhället tillsammans. Och jag har lärt mig jättemycket av regionfrågor som jag inte alls kunde. Jättespännande. Och jag känner det att nu är det vårt ansvar. Nu sitter vi inte och processar i de här frågorna mot varandra. Utan vi har samhällsfrågorna tillsammans. Och det är en styrka. Mm. Bra, tackar. Du Peter var ju inne på det när du hade din reflektion och lite sånt. Och så har den här långa erfarenheten ändå, eller betydligt längre erfarenheten än vad vi har. Ja. Det här med att faktiskt samgå och som du sa, att ha den här långsiktigheten. Ja. Och då tänkte jag bara om du kunde vidareutveckla lite, för ni har ju ändå ett samgående på ett annat vis. Ja. Och har du då några funderingar och tankar? Vi som inte har det här samgående, vi ska liksom försöka få till det ändå. Mm. Har du några som, hur tänker du kring det utifrån din erfarenhet? Man kan väl säga, vi var ju permanentade 2016 i januari. Det var väldigt viktigt. Jag tycker diskussionerna nu, det är fortfarande problems här och där och frågetecken. Men det var en viktig historisk, liksom, att nu är det på allvar. Nu, projekt kommer och går. Va? Och risken är ju att trots att ni är överens nu och, så kommer det och så avslutas det kanske. Så att det jag tycker att det är en fördel. Nu måste vi faktiskt verkligen lösa ut de här frågorna. Och det är klart, då blir det ännu mer konflikter just nu. Så vi sitter nu precis och tjafsar om pengar och vem betalar mest och, igen efter 12 år. Men det är väl bra för att liksom, nu vet man att det är permanent. Det här måste lösas. Så att jag tror ändå på något vis att även om det är plågsamt och jag hörde att ni var 8 kommuner. Det är mycket svårare. Så vi är bara en kommun, Norrtälje kommun, som i och för sig är en stor kommun. Och det är lite lättare för det är en part mot
landsting, Stockholms läns landsting. Så, va? Men, så att 8 är en utmaning och det, jag bara vill skicka med det. Det är jättekul. Jag blir avundsjuk och jag vill liksom komma och jobba. Jag, vi kan både, bara två komma och jobba. Välkommen. Nej, men, när jag hör det här härliga liksom så. För att ibland... Så att det är bara lycka till. Alltså fortsätt den här. För det är ledarskapet och uthållighet. Eller hur? Det är liksom det det handlar om. Vill du kommentera, Emma? Ja, jag skulle vilja kommentera en sak. För ni har ju ett fantastiskt exempel med 1000. Ja. Liksom, och hur ni har löst det och under lång tid jobbat. Ja. Men då gått ihop och gått hela vägen och bildat en organisation. Ja. Och jag tror att det är viktigt för att vi andra inte ska, alla andra inte ska haka upp sig och tänka att man måste göra som 1000 har gjort. Behöver man inte. För det här är en lösning. Absolut. Men jag har fått förmånen att titta på lite andra lösningar. I Värmland till exempel så har man jobbat jättebra med gemensamt arbete runt fokusfrågor och hur man gemensamt mellan landstinget och kommunerna via Region Värmland har ett samarbetssätt kring det här. Och jag var träffade de som jobbar med äldrefrågor och de har ju liksom gemensam politisk styrning, sen så har man gemensam tjänstemannanivå och sen så för man ut saker och det är så man fångar upp i Värmland alla statliga inspel. Det kan ju komma ganska mycket överenskommelser från staten och idéer om hur saker och ting ska göras och kommunerna är inte med, utan man riktar pengar till landstinget och överenskommelser med SKL som bara är riktat till landstinget. I Värmland har man riggat så att kommunerna alltid finns med när de här grejerna kommer ut och fångar upp. Jättebra. Och de, när vi var och träffade dem så frågade vi så här, men vad är viktigast för att ni ska få det att funka? Och det är ju så här, det finns en basstruktur, det finns ett gemensamt politiskt ledarskap. Och sen så träffas vi i samma rum och pratar inte om varann utan med varann. Och ibland går vi ut och tar ett glas vin. Och jag tycker att det är ett ganska bra medskick. Man måste bygga en struktur som inte är eldsjälsberoende. Men sen i den strukturen så måste man bygga goda relationer som man litar på varandra. Och det här, för mig så är det här extremt viktigt om man ska klara det här. För det kommer aldrig att gå om man inte får ihop kommunerna och landstingen. Och då kan man välja olika vägar. Absolut. Men man måste hitta sitt sätt att lösa det här så att man inte sitter och snackar om varandra utan med varandra istället. Och det är det här som är så fantastiskt bra med den här nationella rörelsen och med vår, vi har ju en gemensam medlemsorganisation i Sveriges kommuner och landsting. Så där har ju ni en jätteviktig roll att just sprida de här exemplen. Man kan göra på lite olika sätt. Det finns fördelar med det systemet vi har idag. Det är lätt att glömma bort det, särskilt här i debatten i Almedalen där vi hör att det är bara problem med att vi är många. Det kan finnas en styrka i det också. Och om vi drar nytta av sådana som du som har det här nationella uppdraget. Jag var ju väldigt glad att få träffa alla de här grupperna i kommunen. Och jag tror att det, jag kommer ihåg det, men jag tjatade ju relativt mycket hela tiden om, för jag fick ofta höra, men vi har så bra samverkansgrupp. Stämningen är så bra. Men tro inte ni att ni har gjort jobbet för det. Och jag brukade ju, jag kommer ihåg ett möte så var det någon i alla fall som drog upp omedelbart skatteväxlingen. Ja, och då sa jag bara, börja med skatteväxlingen. Då kan ni lägga ner från början. Ja. Och mitt budskap var ju ofta till både tjänstemän och politiker. Och ni börjar med att dra gränsen. Ja. Och det har jag ju lärt mig av 1000. Absolut. För jag vill understryka, jag var otroligt naiv när vi skapade det projektet. För jag fokuserade alldeles för mycket på organisation. Och trodde att allt fixar sig om man bara organiserade. Men vi hade ju inte gjort jobbet. Vi hade inte säkrat alla tjänstemannanivåer och sånt där som var uppfostrade att dra gränsen. Ja, precis. Nu skulle jag vilja gå över till dig, Stefan. Du var ju inne på de här medskicken. Det var en del farhågor du hade utifrån ett professionsperspektiv. Det här med hur ska vi vilja? Att den här, det går inte att reglera fram. Det är det ni har varit inne på här. Vi måste, inte ordet måste. Vi vill att alla ska vilja gå åt det här hållet. Sen vet jag ju att du brinner särskilt för det som rör det förebyggande, hälsofrämjande och medskapande liksom perspektivet förutom det. Och det hörde vi ut av Göran att det är ju någonting som är bärande nu i den här utvecklingen. Att vi ska ställa om även på det sättet. Och nu bara, du skickade ut att det här blir svårt, men har du något tips med tillbaka till oss? Jag är helt övertygad om att du sitter inne på en del tankar om hur ska vi tänka framåt för att få alla medarbetare och...
Tack för frågan. Det är väldigt spännande sammanhang att vara med i här och jag tycker det är en väldigt bra ansats. Det jag brukar tänka på det är att hälso- och sjukvård det är en av de allra viktigaste frågorna för oss människor. Det handlar om liv och det handlar om död. I Uppsala, precis som i övriga delar av Sverige och världen, så är det så att folk skadas i vården, man dör i vården. Det är väldigt allvarliga saker. När ni får röda siffror i regionstyrelsen eller i kommunstyrelsen, då är jag säker på att tjänstemännen drar i ett snöre och så kallar man in till akut ledningsgrupp. Så brukar det gå till. Jag har jobbat som chefstjänsteman också. Men när patienter hamnar i kläm, när medarbetare inte orkar, då tycker jag att ni ska skaffa en lina så ni drar i det röda snöret. Patienter måste ända fram. Och det gör sig inte självt. Så konkret uppföljning. Sen tror jag det är väldigt viktigt. En av de viktigaste för framtiden så är det så att den typen av sjukdomar som vi kommer att dö mest, skadas och dö mest av, det är egentligen levnadsvanorna. Så man måste börja med prevention och då tröttnar nästan alla. Och hur ska man kunna få till prevention redan nu? Visa det i konkret handling så att jag kan säga till mina medlemmar och till de som företräder andra professioner, de menar allvar. Jag var på ett seminarium alldeles nyss. Ett råd, lyssna på studenterna. De har lite av framtidslösningen. De pratar om tre saker. Satsa på prevention. Satsa på att lära av varandra. Interprofessionellt lärande mellan professionerna. Och de pratar om digitalisering. Så det är några konkreta råd. Bjud in studenterna och börja med att lyssna på dem. Ja, tack. Tack Stefan. Det börjar ju, det är sådär när det är trevligt och intressant så börjar närma sig, tiden börjar ta slut. Men innan vi gör det så tänkte jag så här, vända sig till er politiker och då tänkte jag att du, Lina, skulle få börja. Ni var ju då, när ni, i er presentation så hade ni ju en, det här att ni var, ja men ni åt ju lunch tillsammans och bestämde sig för att nu satsar vi här och försöker få hit Göran och så. Och så har vi hört och varenda en nästan har sagt det här med, oavsett om det är på nationell nivå eller 1000 och så vidare, långsiktighet, hålla ut, vara ense. Och samtidigt så har vi också hört då att även om det man har hållit på länge i 1000 så tjafsar man om ekonomin i alla fall och så. Ja. Och då tänker jag bara, en fråga till det är då, hur tänker ni utifrån ert politiska perspektiv då när det gäller långsiktighet, hålla i, hålla ut, över mandatperioder och samtidigt kunna hantera det här med att ekonomin står helt plötsligt mitt framför näsan och bara verkar som att det slår sönder alltihopa. Och då tänkte jag att ni kunde få göra en sån reflektion allihopa, men att du får börja, Lina. Tack. Så står mitt i där. Jag tror att vi historiskt har varit lite dåliga på absolut i landstingen, jag misstänker även i kommunerna, på att göra parlamentariska långsiktiga överenskommelser. Lite som vi har energiöverenskommelse, försvarsöverenskommelse, pensionsöverenskommelse, så borde det ju vara självklart att vi även har sjukvårdsöverenskommelser av olika slag. Så att man kan vara säker på att det här hänger inte på nästa val. Det här är dit vi behöver gå. Vi är överens om de här sakerna. Och då får man ju mer tid över också att lösa det vi inte är överens om, tänker jag. Så att det är väl den viktigaste saken. Men sen tror jag när det gäller just det här, vad ska man nu kalla det för då? Den här skutan, vart vi är på väg, så skulle jag ju önska att vi så småningom kommer fram till att om vi sätter upp ett 2040, då kanske vi inte bara är på att vi låter kommunerna och landstingen samarbeta och hänga ihop bättre för människors skull, utan att man lägger till också att life science måste vara med för att utvecklingen ska gå framåt, ideell sektor behöver vara med för de vet saker som inte vi kan, vi behöver fler idéburna partnerskap. Och sen måste vi ha med naturligtvis människorna själva. Vi måste ta in mycket mer av hur vill de ha det? Vad är det vi behöver göra så att det blir rätt? Ja, ja bra. Vivian, kanske? Ja, nej men det är en spännande resa vi har framför oss. Och det är precis som du inledde med att den här resan har pågått i ett år. Det har varit en väldigt spännande resa, men det är nu det gäller. Det är nu som det är på riktigt och då kan ju ni undra, nu har ju ni det där dokumentet, är det inte bara att genomföra? Ja, det vi har fattat beslut om på regionstyrelsen är att ge regiondirektören i uppdrag att komma tillbaka med hur konkretiserar vi det här? Så det här är ju en process och det är otroligt viktigt. Jag tycker också att det Göran har varit väldigt tydlig med och det har varit inne på det här med förebyggande insatser, det är också att ha en förståelse för att
sjukvården kan inte lösa allt. Och ibland är man lite tråkig och det måste man få vara och få säga det. Men med det i samma andetag säga att gör vi det tillsammans så kan vi definitivt lösa det här. Och jag tänker utifrån ett arbetsmiljöperspektiv, för jag träffar mycket medarbetare i vården och den här friktionen och irritationen som faktiskt kommer när man är stressad och pressad. När vi diskuterar nu ifrån långsiktiga lösningar att hitta framtidens möjligheter och låter våra medarbetare få vara med och fackliga organisationer och forma det, så skapar det en känsla av vad skönt. Och det betyder väldigt mycket också för framtidstro, hopp och att vi kan påverka. Så att jag ser väldigt hoppfullt för framtiden, men också realistisk. Och då är det ju så här, brukar jag säga, kan avsluta med att säga det, det här är ju ett valår. Politiker må komma och gå, men tjänstemän består. Så att de som verkligen kommer att behöva vara bärare utav att det här realiseras är att även om ett år, om två år och om kanske 6-7 år, att ni som ansvariga tjänstemän säkerställer så att vi har en uppföljning, kommer tillbaka till frågan och utvecklar den hela tiden, och att vi som politiker ser till att också bära frågan gemensamt. Vill du tillägga någonting, Eva? Det gör jag gärna. Jag tänker på det här resonemanget kring vilja samverka kontra tvingas att samverka. Jag är ju rädd för eldsjälar. Jag tycker det är livsfarligt när vi har verksamheter, särskilt offentlig sektor, som där ni vet, de lyckade exemplen bygger på att det finns en eldsjäl som brinner för någonting. För då vet vi att så fort den där eldsjälen flyttar på sig så bara raseras det där korthuset. Så jag må vara en riktig fyrkantig byråkrat i den här ingången, men jag tror på infrastruktur för delaktighet, för samverkan och samarbete som tvingar in oss i det här. Och då handlar det både om liksom facklig politisk samverkan självklart in i organisationen, men också utifrån ett brukarperspektiv. Men främst faktiskt skulle jag nog vilja säga det, att det gäller för oss i politiken. För vi behöver ha våra forum där vi vet att nu kommer vi prata om det här. Vi kan vara borta om 2 år, det ska inte spela någon roll. Utan det ska komma med det uppdraget du har, att då samverkar du och samarbetar om de här sakerna och du har det ansvaret. Det får inte hänga på att Vivian och Lina tar en lunch ihop. Det skrämmer mig. Så jag tror stenhårt på det här, för jag gillar infrastruktur för samverkan och samarbete. Ja. Och tiden flyger som sagt var när man har roligt och det är spännande. De flesta utav oss här kommer att vara kvar en stund efteråt, så att om ni har frågor eller medskick så får ni gärna komma fram efter seminariets slut. Men innan vi avslutar nu, får inte gå riktigt än Emma, så skulle jag vilja att våra liksom externa gäster här bara med en mening, en ganska kort mening, bara lämnar ett sista sånt här medskick till oss som ska fortsätta arbeta med det här. Peter, du får börja. Jag tycker ni är jättebra. Det är medskicket. Det är en jättebra ansats. Ni har gjort det här strukturerat och bra och det är jättehäftigt. Lycka till. Emma. Jag behöver den här för att höras. Men jag tror att de två liksom sakerna jag vill skicka med är att man måste ha uthållighet, som Peter var inne på tidigare. Det måste byggas en uthållighet som inte är beroende av enskilda personer, av att politiken förändras, utan det här är siktet långsiktigt framåt. Och att man har en tillit i systemet till varandra, att man verkligen bygger upp den så att man inte misstänkliggör varandra längre ner på resans gång, utan tillit både inom organisationen och till medarbetarna och patienterna som ska vara med. Stefan. Men detsamma som ni har sagt, det är en väldigt bra ansats. Jag skulle lämna rådet att sätta upp en liten lapp eller sätta en spegel på era kontor och så fråga varje dag, har jag patientens perspektiv i de beslut jag tar? Och det gäller inte minst tjänstemännen som ska förverkliga den här delen. Så här, det är viktigt. Men samtidigt, det som ni gör, när vi var på ett besök i Uppsala med några av våra medlemmar så gick vi därifrån och de kände sig hoppfulla. Och förmågan att lyckas, det handlar om förmågan att skapa hopp och att visa på vart man ska. Så lycka till. Göran. Håll ut. Håll ut.
Och medskicket till oss själva, vi som har modererat det här, det är ju att det är fantastiskt roligt att få jobba på det här viset och att det faktiskt ingår i våra uppdrag. Och vi gör det inte för att vi är tvungna, vi gör det för att det är så fantastiskt mycket roligare att jobba på det här sättet. Så tack till vår politiska ledning och hjärtligt tack till våra externa paneldeltagare för er medverkan. Och tack till er i publiken. Tack.